Så där, då kommer vi till the final test. Ska vi se om jag får in den här i håret, eller vad man ska säga, in i håret. Om vi kan sätta upp håret med den här crunching, så jag inte vet vad det heter. Inte så svårt att bara kolla upp det, googla. Hur stavas den, så? Hjälp, ni får nästan hjälpa mig med det där. Då ska vi se. Ja, det var bra att jag tog ett stretchigt tyg faktiskt. Även om det var dåligt samtidigt. Det var dåligt för det var lite svårt att limma för den tyget ville krulla ihop sig. Men det är ju bra för att då stretchar det ut med hårsnoden som jag har inuti här. Så då testar vi. Oh. Spännande! Ska vi se här. 1, 2. Ja, det blir bra med 2 varv. Jag gör en hästsvans där. Ska vi se. Syns det nu då? Ja, men det var väl ganska läckert om man vill ha lite så här extra färg. Det syns inte så jättemycket själva. Det blir som att den blir så utdragen, så den blir inte så där fluffig och fin som de brukar kunna vara, de här. Nu säger jag de här för att så ni kan sluta skratta åt mig. Eller så att jag kan sluta skratta åt mig själv för att jag inte lär mig någon gång. Ska se. Ja, men typ sådär. Den är ganska gullig. Och så härlig med de här färgstänken. Det gillar jag. Så ja. Det var... Jag först tänkte att det här blir bara kaos. Kanske lika bra att jag slutar. Men jag gjorde inte det. Och jag räddade ju upp det faktiskt. Och så fick jag väldigt mycket nya idéer om hur jag ska göra bättre nästa gång. Så jag får göra ett nytt försök sen. Och så ska jag köpa bättre textillim. Ett som jag vet funkar bättre förut. Och så ska jag försöka använda ett tyg som inte krullar ihop sig sådär som jag beskrev innan. Och som ni såg i filmen också. Vad mer ska jag tänka på? Jag vill ha mer tyg. Jag vill att den ska vara sådär fluffig och fin. Och nu var det precis som att det blev lite väck. Liksom runt snodden, men inte så mycket. Det var lite för lite tyg. Så mer längre sträcka tyg. Och mer då? Var det någonting mer? Nej men alltså det är bara att köra på. Prova på.
Så får vi se om det blir ett bättre resultat nästa gång, och då ska jag försöka dela med mig av det också. Men så länge, ha det bra, hejdå!